Tjena och hjärtligt välkomna så var det tillbaka. Ja, det var ett tag sedan, men vi har väl, vad ska man säga, städat och tvättat det mesta tror jag. Den motorn som jag stod och tvättade, jag hornade även cylindrarna på den. Jag hade ju tvättat, jag tror jag stod och tvättade den i 4 timmar och gjorde den jättefin. Och så började jag horna upp cylindrarna och så upptäckte vi då att det var en rejäl repa då i ettans cylinder. Så jag fick ju då krypa till korset och ringa till ägaren och säga du, det här var inget kul. Så att, men så tur var så hade jag faktiskt ett annat B20-block som jag fick ut en ute i Torsö. Så då tänkte jag, nej men då får vi ta det blocket då, för det var också ett B20. Så nu har jag ju tagit in det och så har vi tvättat det också. Och så har vi gjort ordning, och vi har plockat en helt kemisk ren och hornat cylindrarna och det var väldigt fina banor på det om man säger så. Så att nu står det här blocket här och jag har liksom inte, ursäkta mig om inte ni fick vara med när jag plockade isär den, men jag har gjort det förut. Men jag plockade isär till i alla fall. Så här står det ett block och sen ligger det, alla delar ligger på bänken där borta och så har vi varit och hämtat nya delar. Sen ska det sättas i en K-kam i. Sen står det en Weber-förgasare står på bänken där som vi ska skicka i sen. Men det är inte än. Nu ska jag bara försöka få dit ram och, eller vad ska man säga, vevlagret då. Eller ramlagret menar jag. Ramen är ju den som är den kraftigaste delen i motorn. Så jag tänkte jag skulle få dit veven i alla fall. Och så kanske få dit kolvar. Och så få dit dem. Och sen tar vi gaveln fram. Och jag har gjort rent den också. Det munstycket är också rent. Sen har jag tvättat den här. Jag vet inte hur många gånger jag har tvättat den här. Hur många gånger har vi tvättat den? 10 eller? Knappt. Ja, den är tvättad i alla fall. Så det är rent och snyggt. Så nu tänkte jag att jag skulle börja plocka ihop den. Så det kan ni vara med på. Jag har varit och köpt i alla fall vevlager. Nej, ramlager har jag här. Så vi bultar dit det först, släpper i veven. Och så släpper vi vevaxeln. Kammen kan ju inte sätta dit än, men lagren ser jättebra ut i motorn också. Jag har kollat dem. Jag fick sätta dit en frostplugg också på den här, på det här blocket. Så det sitter en helt flångny frostplugg där. Så att ja, det är väl de man är mest vansklig för, att de inte skulle vara täta. Men det hoppas jag. Så vi börjar uppifrån, så får ni bara stå här och gilla läget. Så jag börjar plocka i lite grejer. Jag öppnar paketet i alla fall, det måste man ju göra så man kommer åt bröten. Så, och så ska vi ha oljekanna. Jag tar fram min förnämliga oljekanna. Och det här är den kraftigaste lagret. Det är den som sitter här då, längst bak. Så ser jag om jag kan illustrera. Den ligger alltså så. Och det viktigaste här är att det är rent på den banan. Den är väldigt viktigt att det är rent. Men här lägger vi alltid lite olja. Men jag sätter dit den här i alla fall. Jag försöker hålla fingrarna kliniskt rena här nu. Sen ska vi ha 4 av de andra. Och de ser ut så här. Och då ser man har ett spår att gå efter. I huvudsaken är att det är rent i själva mina fingrar som blir så fruktansvärt smutsiga, svårt att bara. Så vi lägger i de här lite försiktigt och sen lägger vi en klick olja på detta sen. När man håller på att renovera motorer och det gäller renlighet är A och O. Nu tar jag lite
tar jag lite brake clean här bara. Vi tar bort det här. Det är en massa bös. Så. Så där. Sen tar jag då oljekannan. Lägger på lite olja här. Eftersom veven ska ju ha någonting att smörjas med direkt. Så. Så hämtar vi veven. Och hej! Jesus! Jag tonar den där då. Det är bra att jag kom från rätt håll också. Det är ju smidigt. Jag lyfter in lite försiktigt där. Så. Och så kontrollerar man lite så här, man snurrar på den. Drar lite i sidled dock. Den känns ju väldigt bra. Haha. Då flyttar jag det hit bara för det. Så jag hämta överfallen. De har jag också här. Och det är så att överfallen är faktiskt markerade. Man ser en droppe på de här och då står det en 2 där och då vet jag att det är nummer 1. Och det är då nummer 2. Så går man upp på nummer 1. Det där. Jag har inte lagt in några lager där men det gör jag sen. Nummer 3. 1, 2, 3. Och så har vi nummer 4. Och det här är då det sista som är längst ut här då. Så vi lägger in lagren på dem bara. Vi tar nummer 4 först, eller den sista där då. Och det är ju samma princip för den. Man har ett spår där och så har man ett spår där. Och så lägger man i den där bara. Lite fint och försiktigt. Så. Och så tar vi lite olja där på sen. Fast då lägger jag brukar lägga det direkt på veven här. Så. Så fortsätter vi med alla andra lager. Tar vi 4. Faktiskt länge som man gjorde sånt där. Det var väl i somras, Kevin, va? När vi gjorde det här sist. Nej, förra sommaren. Det är tur att man inte har glömt av något. Så. Nej, det var ju fel. Ja. Tre. Och varför ska vi inte lägga olja där? Jo, för då lyfter lagret lite. Och sen när ni drar åt där sen så har inte oljan någon chans att ta vägen någonstans. Och då blir det jobbigt. Då kommer motorn att gå tungt. Väldigt tungt. Så har vi nummer 1 kvar. Det var en gubbe som berättade för mig nämligen att han hade renoverat en motor och så hade de lagt olja under lagret också. Och då hade det blivit jobbigt. Så vi hämtar bultarna. Det är samma som på ett topplock. Man skruvar dem inifrån och ut.
Sen ska ju inte jag ska inte montera allting eller för jag har inte allting. Jag saknar ju som sagt kamaxeln saknar jag. Jag saknar oljepumpen håller faktiskt Kevin på med nu. Sen ska vi sätta dit och så att vi får det klart och så sätter vi på oljetråg. Kan vi inte göra nu heller för jag måste ha dit kolvarna först. Så vi får tänka oss för lite. Och hylsan är då en 3/4. Kan man köra med mutterknackar om man vill. Men jag ställer den på 150 bara. Alltså jag kommer bara skruva ner dem. Det är lite fortare för mig då. Som ni ser så drar jag inte åt utan jag bara får ner gängan helt enkelt. Så. Sen brukar jag faktiskt köra med spärren för att känna av lite. Det är väldigt viktigt då att man inte drar åt för hårt med en gång utan man liksom känner efter så att veven lägger sig rätt. Den har ju liksom ett, vad ska man säga, ett ursprung. Och här går det väldigt lätt. Så nu är liksom allting smörjt redan. Det är nöpt den då va? Då stannar jag där. Sen kommer jag ta momentnyckeln sen då. Sen saknar vi då som sagt packbox baker saknar jag. För den sitter nämligen på den motorn som själva den här gaveln sitter på den motorn. Så jag får flytta över den sista sen precis när vi hänkar i motorn. Men jag kommer montera den med filtring så länge. Och där har jag massor sådana utav. Så känner vi. Det känns bra. Löper ju väldigt fint. Vad säger Kevin? Titta. Går så fint. Han går så snällt. Men jag, som sagt, jag drar inte de här ännu. Utan jag ska få dit kolvarna först. Och så drar vi alltihopa i ett svep sen. För då kan man stoppa i 2an och 3an först. Och så sätter man dit dem. Lägger man dem där sen. Kan dra lite grann kan jag. Titta. Han löper så fint. Va? Den gamla? Nej, de behöver vi nog inte. Ja. Absolut. Så. Känn Kevin. Eller vad snurrar lätt. Akta den magen eller. Snurrar väldigt lätt. Så. Men då har vi ju fått ihop i alla fall så långt. Sen så tar vi ju kolvar då. Då ska vi stoppa dit alla kolvringar. Ja, titta, han har gjort en oljepump också. Ja, det var fint. Spring Spranking New. Så stoppar vi den där sen. Men det gör vi inte riktigt än utan det gör vi sen när vi får dit kolvar och sånt. Han är cleanings. Så. Vi kan montera. Hade du det där röret? Ja. Det hade du det.
Så sätter vi ju dit oljeröret som är. Då har man en O-ring där. Då måste vi sätta dit naturligtvis. Jag brukar sätta dit den ena. Den går ju så. Nu. Stoppar vi dit den andra också. Så. Har vi dem på plats där sen. Perfekt då! Då ska vi se. Nu är det då kolvringar. Den kamaxeln ska vi ta. Och så var han var väldigt sugen på oss. Sen har vi nya kamdrev här också. I aluminium. Vill han ha. Vi får tackla kolvringen också då. Och det var så här att när jag kollade kolvringar. Jag har en B20 original kolvring ligger här. Men när jag satte dit dem i cylinderloppet och jag tryckte ihop så här. Då hade jag 0,90 glapp här. Och det är alldeles för mycket. Om jag inte minns fel så det var 0,49 här emellan. Så det var ett glapp. Det ska alltså vara typ som min tumnagel. Men det är nästan 1 millimeter glapp. Och då köpte jag faktiskt kolvringar som var en storlek större. För jag gjorde detta på min 70 jag vet det. Om inte jag minns fel. Gjorde jag. Då kan man ta en etta här. Och så filade jag faktiskt varje kolvring. Så jag tog bort en och sen så testade jag då i cylinderloppet. Det kan vi ju för sig testa här om jag är lite försiktig. Men jag lägger undan den så länge. Men nu har vi en vevaxel i. Det är alltid ett plus. Så. Då tar jag den här kolvringen så får vi se hur det här går. Jag vet faktiskt inte om det här man passar. Har inte en aning. Och då kan man se. Och så har jag en. Här ser ni nu att kolvringen ligger nästan jäms med. Men den touchar ju då kanten här. Han ligger liksom under där. Så nu måste jag alltså slipa ner dem så att jag har 0,49 här emellan. Det är därför jag gjorde så. Eftersom jag sätter dit standard då hade jag haft 0,90 här och det är inte bra. För det där är den där är aldrig körd den kolvringen. Det är också ett B20. Men jag tog en dimension större. Va? Där. Ligger vid skruvstycket. Så nu får jag ta. Och så får jag sätta då så får jag slipa av dem så här. Och så jag göra så på alla 8 stycken då, de övre. Eftersom de oljeringarna är original. För de ska nämligen vara 0,90. Det är oljering. Så jag har det tar lite tid när man håller på med det här. Så att det här får man ha lite överseende med. Jag kommer att slipa in dem i alla fall. Som sagt, det kommer ta tid. Så jag får ju. Sen har jag kollat kolvarna och de ser rätt så skapliga ut. Jag stakar alltihopa. Det var en kolv tror jag som var riktigt dålig. Men jag hade en mycket bättre begagnad. Den här var den som satt på. Han har fått sin rejäl. Vart var den någonstans? Jag var den här, det vet jag. Nej, det var nog inte den. Jag hade en kolv till där. Men. Ja, den ska finnas i alla fall. Jag satte inte tillbaka den usla i alla fall. Så jag får sätta dit kolvringar och så får jag knacka dit där då. Men det tar lite tid. Ja, vi kör på. Jag ska byta olja och filter på en Kia också som kommer idag förhoppningsvis.
Det känns rätt gött faktiskt att få dit en vev på den. Snurrar väldigt lätt. Men jag ska dra åt, jag ska ju momentdra och allting sen. Och så sätter dit oljefälla. Sen ska han ju målas. Ja, och sen så vi försöka provstarta den också. Ja, det är kul. Ja, men jag köttar på. För jag brukar sätta upp nämligen... Jag brukar ta den här faktiskt. Den här vinkelslipen. För den är så tunn och fin skiva. Så då kan man starta den. Och sen lägger jag den. Så gör jag så bara. Lägger den diktan där. Och så trycker jag till så. Och så mäter man. Och så kan man... Jag vet att jag räknade typ 4 gånger på min 70 att jag gjorde så. 1, 2, 3, 4. Då fick jag rätt mått där. Det ska egentligen vara kallslipat. Men jag kan inte slipa kallt. Då får jag stå med en vev eller något och veva igång. Ja, så är det. Det blir bra. Vi kör så. Tack för att ni tittar på kanalen. Det gillar jag. Nu kör vi vidare. Jag ska fixa lite kolvringar och grejer här nu. Jag får ett ordning på det. Så kan vi fortsätta på när vi sätter dit alla kolvar och sånt här igen. Ha det fint. Så hörs och syns vi. Adjö mina vänner. Ja då.